Idag är det dags att svara på frågor. Förra veckans video om en snabb hand och en långsam hand gav jättemycket frågor. Jag har fått mejl, jag har fått frågor på Facebook, jag har också på Youtube. Det här var ganska viktigt och framförallt så var det många som frågade efter känslan. Inte bara förstå, utan hur ska det kännas? Så idag blir det faktiskt fem stycken drillar, övningar som vi kan träna på, en del av dem hemma. Och sen också hur vi kan tänka när vi slår bollar. För om den här förstår orsaken till varför vi gör saker och ting och ja, när vi tränar, att vi förstår om jag gjorde det bra eller gjorde det dåligt, då är det ju kul att träna. Men de flesta jag träffar slår faktiskt bara bollar och vet egentligen inte varför de gör det. Då är det inte så roligt. Så häng med nu, fem stycken saker som du kan göra för att verkligen förstå den där releasen, den här energikällan som jag använder för att slå ganska långa drives. Kanske härifrån, första tio. En extra grej också, den här videon kommer jag göra både höger och vänster. För det är viktigt att du som golfare kan få se den här i dina egna vinklar. Först gäller det att förstå kraft. Kraft kommer ifrån, nej, inte att dra med den främre handen. Jag ska ha någonting att trycka emot. Jag kommer trycka emot kanten på den här mattan. När jag gör det, håller händerna lite isär som en hockeyklubba så känner jag direkt att om jag vill få Någon kraft i träffytans riktning så ska den handen bakre handen trycka framåt och den där handen antingen hålla emot eller trycka emot. Och det är den effekt vi får om den rör sig långsamt och den rör sig snabbare. Lägre hastighet, högre hastighet. Men förstår jag inte den här principen att jag kan alltså inte ha två händer som rör sig lika fort för då får jag inte den här effekten. Det är det här vi tränar på. Det är det här vi gör. Jag tror du förstår att ju mer kraft vi kan få ut ur träffytan i slagets riktning, desto bättre blir det. Och det kommer alltså av en hand där, en hand där. Den känslan. Sätt ihop händerna och försök få samma känsla. Det kommer kännas även här uppe. Du kommer alltså få en känsla för vad vi ska göra i golfslaget. Om ni någon gång har chippat och pitchat. Så har ni redan svaret på hur det ska kännas och hur ni ska göra? En rullchip som många kallar det är ju en rörelse som är mera puttning. Alltså ganska stela händer. Ingen release, alltså ingen snabb och långsam hand. Då ser det ut så här. Det där är ett slag som jag inte tränar på. Men jag gillar känslan av att använda händerna i det mesta jag gör. Så om jag då tar slag nummer två så använder jag händerna och känner skillnaden. Där är ju en aktivitet, det är en release. Bakre handen drar tillbaka, bakre handen kör om genom bollen. Vi tar det igen. Chip, stelt. release. Det var inte så svårt. Det här har ju de flesta redan svaret på men de kanske inte har tänkt på att just den här lilla den där lilla releasen där är ju svaret på gåtan. Blir jag duktig på att göra den så kommer jag inte att driven. Det är igen, det är inte det här vi vill. Och det är inte heller det här vi vill, för det kommer ni märka om ni slår längre slag. Det blir ju ingen hastighet. Men så fort den här rörelsen kommer igång, bakre handen rör sig mer än den främre, då händer det kul grej. Så mina vänner, nu är det dags att träna lite extra på den främre handen. Jag har gjort några videos om det här, men jag hör ju hela tiden att boven i dramat är väldigt, väldigt ofta att den främre handen vill dra. Den är på den här sidan och så vill den dra över på andra sidan och svingen blir inte så rolig. Det här måste vi träna, så säga, långsamt men absolut inte i full fart. Jag gör det med en pitching wedge Jag har inte långt till flaggan överhuvudtaget. Och då byter jag draget. Draget är som om någon håller i min tumme och drar. Jag drar. Men när jag kastar något som jag kastar en frisbee, då kastar jag faktiskt i tummens riktning. Det är tvärtom. Det är ditåt. Dra är ditåt, kasta är ditåt. Jag måste känna den releasen. Om jag då gör den och får klubban att gå, ja men då går den ju utåt och uppåt. Och det här är det fina. Om jag lär mig att göra det där så är det så att då får jag lite grann, faktiskt lite hjälp av den här. Du ser, den här hjälper till och med den bakre handen att köra om. Och den här skopen som jag tycker så mycket om, som jag lär ut varje vecka. Nej, vi ska inte göra den här borta när vi slår en järnklubba. Men det ska vi faktiskt göra när vi slår en driver. Den ska komma innan bollträff. Men med en järnklubba så kommer den efter. Om jag nu gör fel, vad händer då? då? Ja, delvis så är det ju så långsamt. Så jag jag hinner ju se det, men till och med nu när jag drar klubban kraftigt inåt så går jag alltså bollen slice Det blir mindre kraft och det känns framförallt inte speciellt bra. Så kan jag i trädgården eller på övningsområdet få in den här känslan av att den här handen jobbar på den bakre sidan, så den främre handen stannar på den bakre sidan. Då är mycket av problemet löst. De flesta som gör det här på lektion, de missar faktiskt bollen helt och hållet de första två-tre gångerna. Jag har till och med haft proffs som har provat det här och de har missat bollen. Så det här är inte enkelt på något vis. Jag har ju delat upp jobbet väldigt tydligt, att den som styr bladet, den främre handen i min smarta hand. Och den här som är mindre intelligent, den puttar bara på. Det klarar den av. Det här är viktigt. Det här är något som jag ber många göra, men som väldigt få gör. Orsaken är att det är svårt. Men låt lite det jobbiga guida dig. Det är ju ingen idé att åka till ranchen och göra det du redan kan. Du ska försöka lära dig. Så genom att misslyckas så lär vi oss faktiskt. Vi tar det en gång till. Drar jag så är det som när jag, någon tar i tummen och jag drar i tummen. Gör rätt, då är det som att kasta en liten frisbee. Drar en. Blev ingen vidare. Och så slår jag en då blir det faktiskt i stort sett mitt vanliga slag. Fast i en kortare version. Går det alldeles utmärkt att bara stå och känna skillnad. En... två. En... två. Kan jag få den främre handen att stanna på den bakre sidan av kroppen så jag får den här svingen att stanna på ena sidan. Då kan jag lova, då är mycket av jobbet redan klart. Dags att provsvinga. Jag vet att många säger att provsvingen tar bara tid, det är bara jobbigt och det blir inte bättre i alla fall. Ja, men det är ju för att vi inte har någon mening med den. Framförallt med driven. Det här är något vi kan göra i trädgården igen. Jag måste provsvinga för att berätta för min hjärna att jag har en driver i hand. Och jag måste också berätta att lägsta punkten ska vara här borta, på den bakre sidan, långt innan bollträff. Kan jag då skapa ett swoosh och ta i, utan att klubban far över på den sidan. Då har jag ju faktiskt slagit en jättebra drive. När jag började prata om det här och att det här var en av nycklarna för mig att slå en lång drive, med rå, så tyckte ju folk att jag var helt galen i början. och Sen såg de att bollen flög iväg. och så, Ja, han kanske inte är helt galen ändå. Det här är sånt som man säger att man inte får göra. För, för att komma ner här så måste jag starta ordentligt med den bakre armen innan det här händer för mycket. Gör båda, känn skillnad. Lägsta punkten här och sen lägsta punkten där. En bakre sida. En främre sida. Den här kommer kännas ganska trevlig, den där kommer kännas jättekonstig. Men det där är faktiskt en slice. Den ena startar med armen och den andra startar med en rotation och SEN kommer armen igång. Och det är ofta det ni känner. någon kommer till mig och säger att jag svingar bara med armarna. Det är räddningen med armarna ni känner. För rotationen har redan förstört allting. Lägg svorset på båda sidorna. Känn skillnaden så du kan välja. Då kommer driven tycka om dig mycket, mycket bättre i framtiden. Om vi nu har förstått var kraften kommer ifrån, vad händerna ska göra. Vi har lärt oss att hålla oss på en sida. Vi har fått den främre handen att förstå att den inte ska dra över på sin sida. Då är vi ju hemma. Då ska vi bara lära oss att anpassa oss efter vilken klubba vi har i handen. Min rekommendation till väldigt, väldigt många är att åka och träna med två klubbor. Lång Gärna driver som vi blir tvungna att pegga upp. Kort som vi slår från gräset eller från mattan. För det är så galet stor skillnad mellan de här två klubborna. Till och med när jag tränar hastighet så har jag nästan alltid pitchen och driven. Jag värmer upp med pitchen och sen slår driver. Jag vill alltid ha med någonting som är jobbigt när jag tränar. Försök inte göra träningen så lätt som möjligt. Träna inte på det du redan kan. Det är ju egentligen helt meningslöst. Vi ska ju lära oss något nytt varje dag. Det är lite det livet handlar om. Här är ju verkligen skillnaden stor. Pitching wedge. Releasen, omkörningen som vi nu har pratat om så mycket, händer runt bollen. Här. Jag trycker ner klubban i marken. Det där slaget klarar många på första surven. Men, när vi går då från en kort klubba till en lång klubba så har ju många fått höra till och med att det är samma sak. Vi ska bara pegga upp bollen och lägga den lite längre fram. Mm. Det tror jag ni vet i det här laget att det inte är så. Jag måste göra någonting helt annat. Anpassa mig efter att jag har ett annat verktyg i handen. Lägsta punkten ska ju vara här borta nu. Det innebär ju att tjuvstarten med den bakre handen måste vara väldigt, väldigt tydlig om jag sedan ska ha en chans att göra det här. Nu har jag tränat lite på det här, så jag är inte förvånad om det här faktiskt lyckas. Ja, det brakade lite i skogen. Så då måste det varit någonting bra. För nu är det så dimmigt så jag ser faktiskt inte riktigt bollen. Men det här är inte enkelt. De flesta jag ser som värmer upp inför en runda, de slår en usel järnsjua, en lite bättre järnsjua, och så slår de 30 bra sjuer. Nu har jag det. De slår en dålig drive, en mindre dålig drive och så slår de några bra drives. Nu har jag det. Nej, för första surmen var inte bra. Gör det lite svårare genom att byta mycket. Hoppa mycket i sättet när du tränar och värmer upp inför rundan. För det är ju så golf ser ut. Så, igen, låt det som är jobbigt guida dig att bli bättre. Genom att misslyckas så utvecklas vi. Då lär vi oss någonting nytt. Och ja, hugg in på de här fem grejerna. Kämpa lite med det här. För om vi förstår här inne vad vi ska göra och vi kan dessutom anpassa oss efter vad vi har i handen. Då kan jag lova, då blir golf en mycket, mycket trevligare aktivitet. För oss alla. Lycka till!